Vi befinner oss här på Sergels torg i centrala Stockholm och här öppnar om en liten stund en ny stor sminkbutik i hörnet av Drottninggatan. Och det är alltså över 1000 framförallt unga tjejer på plats. Kön sträcker sig från Drottninggatan längs Sergels torg och bort till Galleriens entré. Och hur länge har ni varit här och köat? Sen ungefär klockan 12 igår kväll. Hur har ni klarat det här? Bara för att vara sociala, sova och bara och dröja tiden. Men vad säger era föräldrar om att ni är här? Ja, de tyckte vi var lite galna, men de supportade oss och skjutsade hit oss och liksom köpte frukost och sånt. Och vad är det egentligen ni vill uppnå med att vara här? Få en goodiebag. För det är liksom 3500 kronor som är värt, så att det är värt att stå och köa. Många av dem i kön övernattade på bänkarna för att inte förlora sin plats. I början var stämningen god, men efter ett tag utbröt kaos. Tjejerna i kön började tränga sig fram och slåss. Folk grät och svimmade. Tryck inte fram! En tjej lyckades rycka mikrofonen ur händerna på en i bandet och uttryckte sitt missnöje med skönhetsföretaget. Polisen fick rycka in. Vi kom hit klockan 4 i morse och vi får inte komma in eller någonting. Och alltså folk blir kvävda och har sovit här på liksom plattan hela natten. Och det är liksom så här, de har ingen ordning på kösystemet eller någonting. Och de bara släpper in folk som liksom fuskar och de bara står och ser glada ut liksom. De ber folk att kampa och de gör ingen ordning åt saker. Och det, ja, det är besviket. Hoppas ni fortfarande på att komma in? Nej, nej. Jag vill aldrig mer ha något med Lyko att göra. Nej, inte jag heller. Lyko ber om ursäkt på TikTok.